Hur mycket ökar cylinderns volym om radien blir dubbelt så lång? Så vi kan börja med att vi antar radien R. Då får vi volymen för cylinder. Pi R i kvadrat gånger H. Man kan välja den här radien på något annat sätt, men man bör inte välja den till H, utan man väljer den till någon annan bokstav om man vill. Men det kan vara lämpligt att köra R. Och så sen om vi säger att radien blir dubbelt så lång, så har vi då antag ny radie då. Så får vi den till två stycken R. Så volymen för cylindern då, vi kan kalla den volymen cylinder ny. Den blir då, då sätter vi in 2R istället för R här. Så då blir det pi multiplicerat med parentes. 2R slutparentes multiplicerat med H. Och den här parentesen ska vara i kvadrat. Alltså jag stoppar in 2R istället för R här. Så då blir det på det där sättet. Och sen så tar vi bort parentesen, men när vi gör det så måste vi ta och göra så att vi upphöjer alla faktorer i den här parentesen med 2. Så vi får pi multiplicerat med 2 i kvadrat gånger r i kvadrat gånger h. 2 i kvadrat är 4, så det här blir då 4 pi r i kvadrat gånger h. Så där, okej. Okay. Och så sen ska vi ta den nya volymen för cylindern som är så där stor och dela med den ursprungliga volymen för cylindern då. Så vi tittar på, vi skriver här kvoten, V cylinder ny och V cylinder. Och då har vi 4 pi r2h genom pi r2h. Så det här är lika med 4. Så svar. Volymen blir 4 gånger så stor. Sådär.